Finns det spöken? Ja, jag vet inte. Men jag känner någon som säger att han har sett dem. Och det är min egen morfar. Han berättade om det för mig för länge sedan. Jag kan ha varit kanske 12 år gammal och jag hälsade på honom den sommaren i Barlingeby där han hade sin bondgård. Den här dagen så satt vi i hans roddbåt ute på sjön och fiskade. Då pekade han inåt land och förbi gården sin och så sa han: "Hörru pojk, du går väl aldrig upp i den där skogsdungen du ser och leker?" Ja, det hade jag nu inte gjort. Men jag frågade varför man inte fick gå dit. "För det är en gastskog", sa morfar. Och jag bara skrattade. "Det finns inga spöken, det finns inga gastar", sa jag. Och då svarade han: "Tro vad du vill, pojk. Men jag vet, för jag har sett dem." Och då bad jag honom förstås att berätta vad det var han hade sett. För länge sedan, när morfar var en ung man, så hade han en gång varit på en fest i en grannby och hade kommit gående sent på lördagnatten hemåt mot Barlingeby. Och han var ju så trött i benen efter allt dansande så han tyckte inte att han orkade gå runt skogen. Han tänkte att han skulle ta en genväg. Så han klev över diket och in bland de höga, mörka granarna. Men det är ju som de säger. Genvägar är ofta senvägar. Det var svårt att gå där. Det var risigt och snårigt och skägglavar och spindelväv strök honom över ansiktet. Så han började nästan ångra sig. Det var då han hörde ett ljud. Ett knakande längre in i skogen som av ett stort djur. "Jäsingen, det är förstås en älg och jag som inte har någon bussa med mig." I nästa ögonblick så fick han höra ett helt annat ljud. "Milda makter, har det kommit vargar till Barlinge?" Ja, var skulle han nu ta vägen? Klättra upp i ett träd kanske? Nej, det hann han inte. För i nästa ögonblick fick han se vad det var för någonting. Där borta, i en glänta mellan träden, där stod det två stycken karar som slogs med varandra och som tjöt som ulvar. Och de var så högresta och de var alldeles blåa i synen och blod rann ur håret på dem. Och morfar förstod att det där var inte två vanliga män. Det där var gastar. Och nu slutade de slåss och vände sig om och båda såg på honom med röda, självlysande ögon. Och så kom en av dem klivande rakt fram emot honom där i lingonriset och så böjde han sig fram och så sa han: "Hörru gubbe, såg du hur jag slog det aset där borta så att blodet sprutade ur käften på honom?" Ja, morfar, han var ju så rädd så han vågade inte svara. Han bara skakade på huvudet. Och det var tur. För det är nämligen så att så länge man ingenting säger till ett spöke så kan de inget göra med en. Gasten, han vände om och gick tillbaka för att fortsätta slåss. Och morfar, han sprang. Han sprang så fort han kunde mellan träden. Han hoppade över stock och sten. Och han hörde de skrek där borta och de knäckte hela träd och vräkte stenbumlingar omkring sig. Och så hörde han steg som närmade sig. Och plötsligt stod gasten där i vägen för honom igen. "Nu då, gubbe! Såg du hur jag slog det aset så att blodet sprutade ur näsan på honom?" Ja, morfar, han var ju så rädd så han fick inte fram ett enda ljud. Han bara skakade på huvudet. Och då vände gasten om och gick bort för att fortsätta slåss.
och morfar han sprang. Han sprang som en hare mellan träden och han kunde se hur träden glesnade där borta. Han såg ljusen från gården. Snart skulle han väl vara räddad. Men så hörde han bakom sig tunga steg i riset som kom närmare och närmare och närmare. Och rätt som det var så klev gasten fram igen mitt framför honom. Nu då! Såg hur jag slog det aset så att blodet sprutade ur ögonen på honom. Ja, när morfar nu såg upp i spökets ansikte så märkte han att han själv inte var så rädd längre. Han började förstå att gasten skulle inte få makt över honom. Och han fick för sig att retas lite. Så han räckte ut tungan och lipade. Och när spöket såg det så ville han inte vara sämre. Så han öppnade sin stora käft och räckte ut sin tunga, han också. Och det du pojk, sa morfar där vi satt i båten. Det var en tunga ska jag säga dig. Den var bred som en ko och den var lika lång som båten här. Och den daska i backen så att spottet sprutade på mig så jag varit helt genomblöt. Ja, efter det så hade morfar då sprungit ut för backarna och över fälten och fram till gården och räddat sig själv. Jag var ju tvungen att fråga honom efteråt. Är det sant? Är det verkligen på riktigt? Men jag fick inget svar av honom. Han sa bara: "Shh, tyst pojk. Du ska inte prata i båten. Du skrämmer ju fisken, förstår du väl?" Så fortsatte han bara att ro. Och därför så vet jag inte. Men när det nu var min morfar som berättade allt det här så måste jag ju försöka allt jag bara kan att tro på att det verkligen finns spöken. Det finns en kyrka i Barlingeby. Och den är så vacker. Den ligger på en höjd. Den är vitputsad. Taket är svart. Och högst upp på tornet så sitter det en kyrktupp. Ja, när man går över den kyrkogården så kan man inte ana vilka hemska saker som har hänt där. En gång så pekade min morfar ut en av gravstenarna och jag tittade närmare på den. Och det var någonting underligt med den. Allt som stod inristat, det var ett namn. Det stod Per. Det stod inga årtal och inget efternamn på den som låg begravd. Och morfar berättade för mig hur det kunde komma sig. För länge sedan, på 1700-talet, så hade det funnits en präst som hette Ulmer här i Barlinge. Och han var lite underlig. Det var en stilig karl. Han var högrest, vithårig. Men det var någonting konstigt med hans vänstra öga. Ja, det var alltid svullet och inflammerat. Och han öppnade det nästan aldrig. Det hände bara när han blev arg. Då gled ögonlocket upp och blottade ett lysande, gult kattöga. Ja, folk där i trakten sa att Ulmer, han hade det onda ögat. Han hade en kraft i det ögat som kunde sätta sjukdomar på folk och bränna upp hela gårdar. Så undra på att folk var rädda för sin präst. Dessutom så brukade han bära omkring på en stor bok. Och då kan man väl tänka sig att det var en bibel. Men nej, en gång så hade någon fått tillfälle att titta i den boken. Och då visade det sig
att varenda blad var sotsvart och skriften i boken, den var röd som blod. Man sa att det där var en svart konstbok och att Ulmer hade ett förbund med självaste djävulen. Alla i Balingeby var rädda för honom. Ja, fast det fanns ju i och för sig en som sa att han inte var rädd. Och det var Ulmers egen stalldräng. Och han hette Per. En gång så hade Per varit inne i stan med sina kamrater och suttit på en krog och druckit. Och han hade väl druckit lite för mycket, för han började skryta. Han sa, jag är inte rädd för någonting. Jag är inte rädd för spöken och jag är inte rädd för gastar och jag är inte ens rädd för djävulen. Och då hade någon av kamraterna sagt, ja men du Per, du är i alla fall rädd för Ulmer, erkänn det. Ha! Inte jag rädd för det prästskrället, nej då. Och kamraterna sa åt honom att han måste bevisa det. Jajamensan, jag ska visa er. Jag ska ta och skrämma prästen. Ja, dagen efter så påminde kamraterna vad han lovat. Och då ångrade han sig. Han var visst rädd för Ulmer. Kanske mer rädd än andra. För han hade sett ett och annat underligt där i prästgården. Men nu stod ju hans ära på spel. Så han måste försöka att skrämma Ulmer. Men hur gör man? Han grubblade och till sist så fick han en idé. Han hade lagt märke till att Ulmer varje torsdag natt klockan 12 brukade gå med sin stora svarta bok ner till kyrkogården. Det vore rätt ställe att skrämma prästen på. Så Per, han gick och pratade med en gammal jägare som fanns i byn. Och så fick han låna ett vargskinn av honom. Och nästa torsdag så tog han med sig vargskinnet och smög sig ut ur drängstugan och ner mot kyrkogården. Det var om hösten. Det var kallt och månen var uppe. Och när han kom fram till kyrkogårdsmuren så började han rent av ångra sig en smula. Det här var väl inte bara för dumt. Men han kunde inte låta bli att öppna grinden och gå in på kyrkogården. Och där gick han nu mellan gravstenarna. Ja, det fanns ju en sten där nere som var stor nog att gömma sig bakom. Så han gick dit och ställde sig där. Och det var så kallt. Och det prasslade runt omkring honom. Nej, jag borde väl ta och gå hem nu och glömma hela den här historien. Men just då så började kyrkklockan att slå. Ett första slag, ett andra slag. Och i detsamma så kunde Per se att det kom någon gående där uppe på vägen från prästgården. En högrest man med bakåtstruket vitt hår. En man med en stor bok under armen. Det var Ulmer. Per, han sjönk ner bakom gravstenen. Och Ulmer kom närmare och närmare och kyrkklockan den slog. Och den slog sitt nionde slag, sitt tionde slag. Och på det tolfte så öppnades grinden med gnisslande. Och Ulmer kom gående mellan gravstenarna. Han hade slagit upp boken och gick där och läste högt för sig själv. Och till sist stod han bakom gravstenen där Per hade gömt sig. Så Per, han drog vargskinnet över huvudet och gjorde sig redo. Och så tog han språnget. Men allt som hände, det var att Ulmer slutade läsa och tittade på honom. Och så sa han, är det du Per, under vargskinnet där? Han var igenkänd. Han måste försöka en gång till. Allt som nu hände, det var att det började rycka i Ulmers vänstra ögonlock. Och det öppnades
och ett lysande gult kattöga såg rakt på Per. Och blicken vände sen ner i boken och Ulmer bläddrade och började läsa på ett nytt ställe. Och då hände någonting underligt med Per. Han kände hur hans fötter började dras ner i marken. Han sjönk till vaderna, han sjönk till knäna, han sjönk till låren, han sjönk till midjan. Och Ulmer slutade läsa och så sa han: "Är det du, Per, under vargskinnet?" Men Per, han var så rädd så han fick inte fram ett enda ljud. Och Ulmer, han fortsatte läsa. Och Per, han sjönk ner till bröstet. Men då lossades hans tungas band och han ropade: "Jo, herr Ulmer, det är jag, det är Per. Förlåt mig, jag ska aldrig mer göra så." Men Ulmer, han svarade bara: "Det är för sent för dig, Per. För sent på jorden för dig." Och så böjde han sig fram och la sin svartkonstbok på Pers huvud och klev sen upp på hans axlar och började trampa och stampa och trampa tills Per försvunnit helt och hållet ner i jorden. Ja, dagen efter så undrade ju Pers kamrat vart han tagit vägen. De sökte efter honom. De sökte i 2 dagar men fann honom inte. Och till sist så gick de bort till prästgården för att fråga prästen. De knackade på och Ulmer själv öppnade. "God dag, herr Ulmer. Ja, det är så att vi söker efter Per. Han är försvunnen. Och det sägs ju att herr Ulmer kan se in i det fördolda. Vet ni kanske var han är någonstans?" Och prästen, han svarade: "Nu vet jag var Per står någonstans. Och där han står, där lider han helvetets kval. Och där ska han stå in till domedagen." Och så slängde Ulmer igen dörren. Och vad skulle kamraterna göra? De sökte ännu en tid, men det var förgäves. Det gick veckor, det gick månader, det gick år. Och till sist så hade folket där i trakten glömt att det alls funnits någon som hette Per. Många årtionden senare så var också Ulmer död och begraven. Och tiden fortsatte att gå. Århundraden passerade. Till sist kom 1900-talet. Det hände sig en lördag morgon 1934 att prästen som heter Lindberg satt där i prästgården och läste tidningen när hans dödgrävare kom rusande. "Herr Lindberg, ja, jag skulle gräva den där nya graven. Ja, men det var en stor sten där så jag började gräva runt den och så upptäckte jag att den var inlindad i någon sorts skinn. Och jag drog bort det. Och jag säger er, herr Lindberg, den där stenen, den har ett ansikte." Ja, det lät ju intressant, tyckte prästen. Så han lade undan tidningen och så följde han med sin dödgrävare ner till kyrkogården. Och så tittade han ner i hålet som var uppgrävt. Och han ryggade tillbaka när han fick se den där stenens underliga, förvridna ansikte. Och han sa: "Ja, men det är ju ett arkeologiskt fynd. Det måste vara någon sorts staty. Skaffa några fler karar och så gräver ni upp den här statyn och bär den in i prästgården så ska vi undersöka den." Ja, några timmar senare så kom då dödgrävaren och 3 andra män. Och de bar verkligen på en stor stenstaty. De tog in den i köket och ställde den i hörn där. Och pigorna i gården, de fick tvätta bort all jord och all smuts. Och sen kunde man undersöka den. Och Lindberg fann att det var en ganska underlig staty. Den föreställde en ung man i ålderdomliga kläder. Och han hade händerna knäppta. Och det kan man ju vänta sig av en staty på en kyrkogård. Men det var inte en trons bön eller en sorgens bön. Det såg mer ut som skräckens.
som fasans bön. Den var rent av kuslig, den här statyn. Men den blev stående i prästgårdsköket över sommaren. Och under den sommaren så hände det underliga saker där i prästgården. Om nätterna så drog det en vind genom huset. En isande kall vind. Och dessutom så kunde man ibland om nätterna höra hur det suckade och jämrade sig. Ja, fast det var ju många som sov i det här huset om nätterna. Det var väl bara någon som hade onda drömmar. En natt skulle de få veta. Lillpigan där i prästgården. Hon heter Stina och hon var bara 13 år gammal. Hon vaknade en gång mitt i natten och var törstig. Så hon tassade upp, gick ut ur pigkammaren och gick genom korridoren och serveringsgången och fram mot köket. Och så öppnade hon köksdörren och klev in och möttes av den här kalla, kalla vinden som fick hennes hår att fläkta. Men hon tassade på bort mot hörnet till vattenspannen som stod där bredvid den gamla statyn. Hon tog en skopa vatten och skulle just dricka när hon märkte att det var någonstans härifrån som den där vinden drog. Så hon kände med handen upp längs väggarna för att hitta sprickan. Men handen stannade framför statyns ansikte. Och hon kände att vinddraget kom ut genom statyns mun. Det var som om den andades. Och så hörde hon ett jämrande och ett rosslande och ett stönande som kom upp ur statyns bröst. Och då skrek hon. I högan sky hon välte vattenspannen och hon sprang ut därifrån genom hela huset skrikande och upp för trapporna till Lindbergs sängkammare. Och hon ropade: "Herr Lindberg! Herr Lindberg! Den där statyn! Den lever!" Och Lindberg han vaknade och försökte lugna henne förstås. "Flicka lilla, du har haft en ond dröm. Gå nu och lägg dig och låt folk sova." Men hon var så uppjagad. Och nu märkte han att alla i gården hade vaknat och stod i trappan utanför och undrade vad som hade hänt. Så han förstod att han måste själv gå ner för att lugna alla. Så han tog på sina glasögon och sin morgonrock och så gick han ut för trappan. Och genom serveringsgången och fram till köksdörren som hade slagit igen. Han la handen på dörrhandtaget och så öppnade han. Då var det som om blodet ville isas i hans ådror och nackhåren reste sig. För han kände vinddraget där i köket och han hörde jämret, suckarna från hörnet där den mörka gestalten stod. Och han ville vända om och han ville springa därifrån och skrika, men här stod ju allt gårdsfolket runt omkring honom. Och det var ju han som var prästen. "Vill någon vara så snäll och hämta min bibel där uppe i kammaren?" Strax hade han fått bibeln i handen. Han öppnade den och så började han läsa med hög röst ur den medan han klev över tröskeln och in i köket. Och han gick steg för steg rakt emot statyn. Och när han kommit ända fram så slutade han läsa. Och han sa med hög röst: "I Guds namn, tala, säg mig vem du är." Och då blev det först alldeles, alldeles tyst. Tyst som i själva graven. Men sen kunde de alla höra en röst som talade liksom inifrån en grotta. En röst som berättade om en präst som haft det onda ögat och en svart konstbok. Och om en dräng som hade stampats ner i marken. "Och det är jag!" sa statyn. "Det är jag som är Per! Och jag har stått där nere hela tiden! Och jag ber er nu bara befria mig från den här förbannelsen!"
Lindbergan sträckte ut sin hand och rörde vid statyn och han sa: Jag begriper inte. Jag hör dig tala och ändå är du gjord av sten. Säg mig, vad kan vi göra för dig? Ge mig bara en kristen begravning så att jag äntligen får frid, sa statyn. Då vände sig Lindberg om och sa åt sitt gårdsfolk att hämta bräder. Och den natten så snickade man en likkista där i köket. Och man lyfte ner statyn i kistan. Och när man bar statyn ut till prästgården så hörde man hela tiden hur den andades. Man bar den ner längs vägen och fram till kyrkogården. Och in i kyrkan, där ställde man ner den och man tände levande ljus runt omkring. Och så förrättade Lindberg begravningsandakten. Och han kom till det stället när man ska ösa 3 skovlar jord över den döde. Och han sa: Av jord är du kommen, till jord ska du åter bli. Och när den sista skoveln jord föll ner på statyns bröst så hände någonting. Alla hörde först ett knastrande läte. Och så kunde man se hur det som varit sten började mjukna. Det blev till hår, till hud, till kläder. Och ansiktet på den som låg där i kistan slätades ut i frid. Och i nästa ögonblick så började huden lossna i stora flagor. Och köttet föll av i dova dunsar ner på kistans botten. Och till sist så låg där bara ett grinande skelett. Då la de på kistlocket, skurade fast det och så bar de kistan ut ur kyrkan och fram till platsen där man funnit statyn en gång. Och där grävde man en grav. Och sen lät Lindberg på egen bekostnad tillverka en gravsten. Men han visste ju inte när den som låg hade fötts och när han i egentlig mening hade dött. Allt han visste var att den som låg här hette Per. Egentligen tro om de där tjuten som kom inifrån skogen om nätterna. Ja, det lät som en varg. Men tjuten övergick i ett klagande läte som nästan var mänskligt. De gamla i Balingeby, de menar att det där det var ingen varg. Det måste vara en varulv. Men de unga i byn, de trodde inte på sånt. Oron var ändå stor och därför är det klart att folk gärna ville glädja sig när tillfälle gavs. Och en dag så var det bröllop i Balinge. Folk kom åkande med häst och vagn från när och fjärran och kyrkan fylldes. Man satt i bänkraderna, finklädda och förväntansfulla och till sist så kom bruden in. Hon var helt strålande. Hon hette Anna och hon gick arm i arm med sin gamle far som var en bonde härifrån trakten. Han var nu för gammal för att sköta om sin gård och Anna skulle ta över den. Och han var förstås glad att hon nu gifte sig med en rejäl och duktig ung man som hette Jakob. Efter vigseln samlades folk utanför
och så kom brud och brudgum ut på kyrktrappan och kysste varandra. Och de var så vackra att se på och folk jublade och spelmännen drog fram sina fioler och stämde upp till brudmarsch. Och sen gick man i procession genom hela Barlingeby och ut längs landsvägen mot Annas och Jakobs gård. Och den kvällen var det fest för alla. Man åt, man drack och man dansade och alla roade sig så mycket man orkade. Men veckan efter så började vardagen igen. Och det gjorde den också för Anna och Jakob. Nu hade de mycket att sköta om. De arbetade från morgon till kväll. Och våren övergick till sommar och hela dagarna var de ute på fälten. På kvällarna när de kom hem så var de mycket trötta. De la sig tillsammans i sängkammaren och Anna såg med kärlek på sin man, men också med oro. Han slet ju så hårt. Han var alldeles grå i ansiktet när han la sig i sängen. Men han brukade kyssa hennes mage och smeka den, för de hade en underbar hemlighet. Där inne låg ett litet, litet barn. Efter en tid så berättade Anna för sin far att hon var havande och han blev ju glad. Men han blev också orolig. Anna, nu måste du höra på mig. Det finns en varulv här ute i skogen. Jag vet det, jag har hört den. Och jag säger dig att om det är någonting som en varulv jagar så är det djur och människor som är havande. Så nu måste du akta dig. Ja, Anna, hon trodde ju inte på sånt där. Så kom då hösten. Och en dag så bestämde sig Anna för att gå och hälsa på sin syster som bodde i en gård på andra sidan skogen. Hon bakade några brödbullar och gjorde ett matknyte. Och så skulle hon då ta adjö av Jakob. Men han blev orolig. Ska du gå genom skogen? Men är du inte rädd för den där varulven som alla talar om? Ja, hon bara skrattade åt honom. Det finns ingen varulv, sa hon. Men hon visade ändå att hon tagit med sig en stor kniv för att kunna försvara sig. Om hon skulle möta kanske en varg. Nåväl, sa han. Om du måste gå så måste du. Men kom bara ihåg en sak. Om du möter något odjur där inne så får du inte sticka, bara slå. Inte sticka, bara slå. Ja, ja. Hon kysste honom farväl och så lämnade hon gården. Hon gick in mellan träden, gick längs den slingrande stigen och det var en härlig dag. Luften var hög. Det tog en hel timme att komma genom skogen och sen nådde hon fram till systerns gård. Men det var så roligt att komma dit, träffa systern och leka med hennes barn och låta alla beundra hennes egen stora, runda mage. Ja, hon var där hela dagen. När det började mörkna så sa systern att hon kunde sova över där. Men det ville inte Anna. Hon ville hem till Jakob nu. Så hon tog adjö och gav sig ut. Och när hon gick över fältet emot skogen så hade det blivit ganska mörkt. Solen hade gått ner och träden stod som en hög svart mur framför henne. Men hon följde stigen in i skogen. Och hon gick så fort hon kunde. Det mörknade allt mer och när hon kommit halvvägs så var det nog lite kusligt. Ja, hon kunde höra hur det prasslade någonstans ute i snåren. Men det var säkert bara någon sork. Hon fortsatte och hon gick ännu fortare. Det var något mer ljud. Det var nästan som om någonting andades eller flåsade i närheten. Hon tyckte hon kunde se två glimmande punkter långt ute i mörkret. Det såg ut som ögon. Ja, det var säkert bara en uggla. Men hon skyndade på stegen ännu mer. Ja, hon rent av sprang. Men det var inte bara hon som sprang genom skogen den natten. En väldig luden kropp irade fram mellan träden längs med stigen. Och rätt som det var så brakade till i en buske
och en väldig bäst steg upp på vägen bredvid henne. Hon stannade upp och tittade på den. Var det en hund? Nej, den var alldeles för stor. Var det en varg? Nej, för den reste sig upp på bakbenen och kom emot henne med vidöppet gap. Då skrek hon i högan sky och hon sprang för sitt liv. Och odjuret sprang nu bredvid henne och högg rasande mot hennes mage. Och så flög den upp på ryggen på henne så att hon föll till marken och rullade runt. Och när hon kom på fötter så hade hon kniven i handen. Och just när hon skulle hugga till så mindes hon orden: inte sticka, bara slå. Så hon vände kniven och drämde till med all kraft över odjurets ansikte. Och den föll med ett vrål baklänges ner i diket. Och själv vände hon om och sprang ut över fälten mot gården. Hon såg hur det lyste där nere, men hon hörde också bakom sig flåsandet som kom närmare och närmare. Och så högg varulven sina tänder i hennes kjol och slet i den, men hon slet sig loss och fortsatte springa. Och då vände varulven och försvann tillbaka in i skogen. När Anna kom fram till huset till sist så var hon så utmattad att hon föll till marken sanslös. Nästa morgon så vaknade Anna i sin egen säng och hon sträckte på sig. Det var som om allting bara hade varit en ond dröm. Men varför hade hon då så ont i kroppen? Hon lyfte på täcket och öppnade nattsärken och då såg hon rivmärkena efter klor på sin egen kropp. Hon kastade en blick bort mot stolen där hon brukar lägga sina kläder och där låg hennes kjol och den var söndersliten. Förfärad vände hon sig om mot den sovande mannen. Men vad var det med honom? Han var alldeles grå i ansiktet. Han sov med öppen mun och det rann vit fradga ur mungiporna på honom. Hon böjde sig närmare och så kunde hon se att det satt några trådar från hennes egen kjol mellan hans tänder. Förfärad gled hon ur sängen, klädde sig i all hast och flydde ut ur huset. Hon sprang ut för backarna ner till sjön där hennes far hade sin stuga och där gick hon in. Hon satte sig vid köksbordet och grät. Och när hennes far frågade vad som hade hänt då ville hon inte svara. Hon var kvar där hela dagen. Framåt kvällen när hon skulle gå hem då bad hon sin far följa med. Men vad är det som står på? Frågade han. Är ni ovänner, du och Jakob? Hon ville inget säga. När hon kom upp till gården så fanns det ingen Jakob där. Han var försvunnen. Och han fortsatte att vara försvunnen. I dagar och i veckor. Folk frågade efter honom och man sökte efter honom. Anna sa ingenting om det som hon nu visste. Det gick månader och en dag så födde hon så ett barn. En liten pojke. Och det var ju en glädje mitt i sorgen. Hon skötte om honom. Hon ammade honom. Och varje kväll när hon la sig så hade hon barnet på sin arm och han somnade där så lugnt och tryggt. Men själv låg hon vaken. Ibland om nätterna så kunde hon höra långt, långt bort ifrån skogen ett tjut som från en varg. Men ljudet övergick i ett klagande läte som nästan var mänskligt. Vad skulle man tro? Vad skulle man egentligen tro? Den här vintern hände det flera gånger att ett stort odjur tog sig in i lagårdar och rev kor och får. Ja, somliga menade att det var en varg och andra sa att det var en varulv. Men vad visste man? Till sist framåt våren så hände det att odjuret tog sig in i en hästhage och rev ett dräktigt sto och slukade fölet.
Då hade folk fått nog i Balinge och i alla byar runt omkring. Nu skulle det där djuret dödas, om det så var en varg eller en varulv. En av jägarna, det var en gammal man, han visste att det enda som kan döda en varulv, det är silver. Så han samlade in silver och göt några kulor som han laddade sitt gevär med. Så kunde jakten börja. En dag gick folk man ur huset i hundratal in i skogen. Man ställde upp sig på långa led och folk blåste i horn. Man skrek och slamrade och så drev man allt vilt framför sig. Ut ur snåren brakade tunga älgar. Rådjur for i vilda språng ut över fälten. Rävar, harar flydde för livet. Och till sist, ut ur skogen kom en stor, gråragig bäst. Och alla kunde se att det där, det var inte en varg, det var någonting annat. Och kvinnor och män skrek av raseri. De rusade mot den med lyfta knölpåkar och liar. Och varulven, den flydde. Den flydde mot byn och upp längs bygatan och folk sprang efter. De hetsade den framför sig, fram emot kyrkan. Den sprang in och upp längs grusgången och till sist stod den där på kyrktrappan. Och den vände sig om och såg på människomassan som närmade sig. Och den reste sig på bakbenen och den tjöt. Då lyfte den gamle jägaren sin bössa och han siktade. Och så ven en silverkula genom luften och slog rakt in i varulvens bröst. Och den kastades baklänges mot kyrkporten och gled blödande ner på kyrktrappan. Då hördes ett skrik längst bak i folkhopen. Det var Anna. Hon trängde sig förbi alla och förbi jägaren och sprang längs grusgången fram till kyrkan. Hon föll på knä. Och hon tog den ragga besten i sin famn och hon såg djupt in i de där gula ögonen. Och så sa hon, du är ju Jakob. Och då skedde undret. Alla där kunde se hur pälsen drogs in i skinnet och hur de där klorna förvandlades till händer och fötter. Och den som nu låg i Annas famn, det var ju Jakob. Han såg upp på hennes ansikte. Och han försökte visst säga någonting. Hon vred på huvudet och hon ropade, hämta pojken då! Och strax efter kom hennes far bärande på barnet. Och man lade den lilla pojken i Jakobs famn. Och han såg på sitt barn. Och han såg upp på sin kvinna. Och så slöt han sina ögon och gav upp andan. Och runt omkring stod allt folket från Balingeby och kunde inget göra. Det var en gång en ung man som verkligen var vacker. Han var så fin att se på att flickorna där i byn de brukade vända sig om när han kom gående längs bygatan och de kastade långa blickar efter honom. Han hette Johannes och han brukade ofta gå där och svänga på sin promenadkäpp med silverkrycka och han brukade grubbla över en sak. Hans mor och far hade sagt att han borde gifta sig snart. Och det fanns ju tre flickor i byn som han tyckte om. Det var Ellen, Amanda och Sara. Men vem skulle han fria till? Skulle han be den rikaste? Eller skulle han be den vackraste? Ja, hur gör man när man väljer? Ja, en kväll så fick han en lite ovanlig idé. Han hade just gått ut ur byn
och var på väg till en fest som låg ganska långt därifrån i en bondgård. Han kom vägen förbi kyrkogården och han hade ju hört sägas att det spökade där inom nätterna. Och det var då som han fick sin idé. Han svängde in på kyrkogården och sökte sig fram mellan gravstenarna och kom till sist fram till det där gamla gravkapellet som stod vid muren längst ner på kyrkogården. Det var byggt av sten och delvis täckt av mossa och dörren var alldeles mörken. Nu ställde han sin fina promenadkäpp lutad mot den dörren och gick därifrån, ut på landsvägen och vidare bort till festen. Den kvällen hade man roligt. Alla ungdomar var där. De dansade och sjöng och åt god mat. Och mest av allt dansade Johannes med Ellen, Amanda och Sara. Till sist blev det midnatt och festen tog slut. Alla skulle gå hem. Då samlades de tre flickorna runt omkring Johannes. De skojade med honom, de retade honom och Ellen sa: "Men hör du, vart har du din fina promenadkäpp någonstans?" Och Amanda hon sa: "Ska inte du välja en flickvän snart?" "Jo," sa Johannes, "det är precis vad jag ska göra nu i natt." Och så berättade han att han ställt sin promenadkäpp på kyrkogården. Och den av flickorna som vågade hämta den nu mitt i natten skulle han fria till. "För jag vill nämligen ha den modigaste av flickor till min hustru." Ja, Ellen hon kunde inte tänka sig att gå dit. Och inte Amanda heller. Men Sara, hon sa att hon skulle försöka. Så hon skyndade före de andra ungdomarna, bort längs vägarna. Det var ju lite kallt nu på natten och hon svepte sin sjal hårt runt halsen när hon trampade fram. Och till sist kunde hon se kyrkan där framme mot stjärnhimlen. Och när hon nådde kyrkogården, då hade månen stigit upp så hon kunde se precis hur hon gick. Hon tog sig hela vägen fram mellan gravstenarna bort mot det där mörka, gamla gravkapellet. Och nu tyckte hon att hon såg någonting som blänkte där framme. Ja, nu kom hon ända fram. Och där stod den ju, silverkryckan, och lyste i månskenet. Men just när hon skulle ta den så hörde hon ett ljud. Vad var det? Det var någon som var i nöd. Hon såg sig omkring men det var ju ingen där. Så hörde hon hur det ropade igen. Men det kom ju inifrån kapellet. Det var någon som var instängd där. Ja, hon måste hjälpa den stackaren ut därifrån. Så hon flyttade på promenadkäppen och så petade hon upp låset och öppnade dörren. Och en unken lukt av grav och död steg ut därifrån. Nu såg hon att det var en trappa där inne. Och hon gick in i kapellet och ner för trappan, steg för steg. Till sist stod hon på golvet där nere i gravkammaren och höll andan medan ögonen vande sig vid mörkret. Det var kallt och fuktigt här inne. Till sist kunde hon se där borta vid ena väggarna att det stod en likkista. Hon hörde ett underligt ljud inifrån den. Det var alltså någon som var instängd i den. Hon skyndade sig fram och började skjuta undan det tunga stenlocket. Det gnisslade och skrapade. Hon tog i allt vad hon kunde och så öppnades en smal svart springa. Och då, upp ur springan sköt en hand och grep tag om hennes armled och höll henne hårt fast. Hon kunde inte komma loss. Hon lyckades skjuta undan locket och nu kunde hon se vad det var som låg där i kistan. En död man som såg på henne med kalla ögon, och han öppnade sina blodröda läppar och så sa han: "Lyft upp mig!" Ja, vad skulle hon göra? Hon var ju fast.
Så hon högg tag i den dödes kropp och började dra honom upp ur kistan. Och då blev det fart på honom. Han klängde sig upp på ryggen på henne och knep fast med benen runt hennes mage och med armarna runt hennes hals. Bär mig! Ja, hon var ju tvungen att lyda. Så hon bar honom upp för stentrapporna och ut i månskenet. Nu räckte den döde ut sin arm och pekade med ett darrande blekt finger hur hon skulle gå. Så han gick där mellan gravstenarna och ut på landsvägen. Hon gick långt och han pekade mot öster. Till sist kunde hon se Skalleberg som låg där borta. Och när hon kom fram till det så kunde hon skymta den gamla ruinen som låg vid bergets fot. Det var visst dit de skulle. Hon fick kliva ner från vägen och in över en igenväxt åker. Hon trängde sig fram genom ris och snår och så nådde hon ödegårdens dörr. Hon knuffade upp den och trampade in. Och den döde, han flåsade i örat på henne. Han pekade mot ett av rummen. Där skulle hon gå in och han pekade mot golvet. Det var av stampad jord. Där skulle hon gräva. Så hon fick falla på knä och så grävde hon med fingrar och naglar ett hål i jorden. Och där nere fann hon en svart kruka med lock på. Måste se! Ja, hon öppnade krukan och kunde själv se att den var full med guldslantar. Allt är kvar sedan 100 år! Nu var den döde nöjd. Hon kunde stänga krukan och gräva ner den igen och så fick hon resa sig och gå ut från ruinen och tränga sig fram genom riset och kliva upp på landsvägen igen. Måste äta! Den döde pekade framåt längs vägen. Nu skulle hon gå in mot byn. Så hon trampade på och hon blev väl ganska trött för det var tungt. När hon kom fram till byn så pekade den döde på ett av husen. Där skulle hon gå in. Men det var ju Johannes hus. Ja, hon öppnade dörren och gick in. Och hon gick upp för trappan där till övervåningen. Och den döde, han pekade på en av dörrarna. När hon öppnade den så fick hon se att just där inne låg mannen som hon älskade och sov. Hon fick gå fram till Johannes och falla på knä vid hans sida. Och den döde sa åt henne att ta det tomma dricksglaset som stod på nattduksbordet och hålla under Johannes arm. Och så räckte den döde ut sitt långa darrande finger och borrade sin nagel djupt in i Johannes arm. Och blodet rann fram, ångande rött. Det rann och droppade ner i glaset som Sara höll. Och när glaset var fullt med blod, då drog den döde ut sin nagel. Och genast läktes såret på armen. Och tänk att Johannes, han vaknade inte ens. Nu fick hon resa sig upp och bära glaset i handen och den döde på ryggen ut för trappan och in i köket. Sätt ner mig! Hon satte den döde på en av stolarna vid köksbordet och så fick hon ta en skål med mjöl som stod där och hälla över allt blodet. Och hon tog en sked och så fick hon röra om så att det blev en tjock smet, en blodgröt i skålen. Mata mig! Ja, hon tog en sked av den där blodgröten och förde fram mot den dödes mun och han gapade och såg likmaskarna som kryllade där inne i gapet på honom när hon sköt in skeden. Och han svalde och han smackade. Hon tog en sked till och förde fram mot hans ansikte. Åh nej! Du ska också ha! Vad nu? Ska
skulle hon själv stoppa in den här skeden i sin mun? Det ville hon inte gärna. Hon bara låtsades äta av den. Hon förde skeden framåt ansiktet, men så öppnade hon en glipa i sjalen och släppte ner klumpen med blodgröt i ett väck. Och sen fortsatte hon att mata den döde. Till sist så var skålen tom och den döde ville nu bli buren tillbaks till kyrkogården. Så hon lyfte upp honom på ryggen och stappade ut ur köket och ut på landsvägen. När hon nu gick där så kände hon sig lite orolig för Johannes. Så hon frågade: "Säg mig, vad kommer att hända med mannen som vi tog blodet ifrån?" "Han är dödens." Och liket sa att redan vid gryningen skulle Johannes dö. Och det enda som kunde ha räddat honom var om han hade ätit av blodgröten själv. Sara fortsatte gå längs vägen. Och efter en stund så frågade hon: "Men vad kommer att hända med mig då?" "Du tillhör mig." Den döde sa att eftersom hon hade ätit av blodgröten så måste hon nu följa honom ner i graven och stanna där till evig tid. Hon fortsatte vandra längs vägen. Hon gick ganska långsamt för hon var trött och den döde manade på henne: "Skynda, skynda! Om solen går upp så förbränns vi." Då gick hon allt långsammare medan det ljusnade över trakten. Till sist kom hon fram till kyrkogården och då gick hon ännu långsammare mellan gravstenarna. "Skynda! Solen går snart upp." Hon nästan släpade fötterna efter sig, men till sist så kom hon ändå fram till gravkapellet. Men hon gick inte in. Hon smällde bara igen dörren på det och sköt in silverkryckan som stod där genom dörrhandtaget och reglade dörren. Den döde han skrek av raseri. Han knep hårt om halsen på henne så att hon föll omkull på marken. Men i precis det ögonblicket steg solen upp över Skalleberg i öster. Och då slog det ut blåa eldsflammor ur kinderna på den döde och han brann. Hon stod bredvid och såg hur han brann upp tills bara aska fanns kvar. Då skyndade han bort till dörren. Hon högg tag i silverkryckan, drog loss den och så sprang hon med den i handen. Ut från kyrkogården och hela vägen tillbaka mot byn. Nu var det bråttom. Hon närmade sig Johannes hus och hon kunde höra förtvivlans rop därinifrån. Hon sprang in genom dörren och upp för trapporna. Och när hon kom in i hans rum så fick hon se hur hans mor och far stod där och grät. De hade just upptäckt att deras son var döende. Men Sara trängde sig fram och satte sig på sängkanten. Hon tvingade upp Johannes mun och sen tog hon en klump blodgröt ur sin sjal och pressade in den i munnen på honom och ner i halsen och tvingade honom svälja. Och tänk att strax därpå så steg färgen på hans kinder igen och hans ögonlock började darra och han öppnade dem och han såg rakt på henne. "Är det du, Sara? Tänk, jag drömde så underligt om dig. Jag drömde att du var den modigaste flickan i hela vårt land." "Ja," sa han, "så kanske det är. Men du då? Är du en man som håller ditt ord?" Hon räckte fram silverkryckan till honom. Och tänk, han var en man som höll sitt ord. Han friade till henne. De förlovade sig. Och redan 3 veckor därefter så hölls det bröllop där i byn. Det var en glädjens dag. Alla människor samlades. Man åt och man drack, man sjöng och man dansade. Och Johannes han dansade hela den kvällen bara med sin Sara. Så kom då natten. Och folk gick hem till sina hus. Och Johannes och Sara de gick hem att stiga in i brudkammaren.
Men Sara sa att det var någonting hon ville visa honom. Hon tog honom vid handen och drog honom med sig bort längs vägen mot Skalleberg. Johannes blev lite orolig. Det finns ju en gammal ruin där borta. Det sägs att det spökar där. Men var inte rädd, sa Sara. Du har ju mig. Och hon drog honom med sig genom ris och snår fram till den gamla ruinen. Och de gick in där. Och så grävde hon upp den svarta krukan och visade honom allt guldet. Och sedan den dagen lever de två tillsammans i den största lycka, men också i den största rikedom.